Jag brukar väl inte laga mat så jätteofta. Det är väl lite då och då kan hända någon gång. Så från början tänkte jag inte alls på tävlingen, utan tänkte mer bara så här, men det var kul att göra en hamburgare utifrån vad jag tycker smakar gott och se hur den ser ut på bild. Det var gott. Och det är Mac Bumble, och att jag fått det från min flickvän, för hon gillar det engelska ordet humlor. Och så humlor är bumblebee. Ja, det engelska ordet humla. Du tillåter mig att prata med mat i munnen. Men vad som är kul här är att man verkligen känner dem. Åh, tack. Att man verkligen känner de olika smakerna. Jag tror den kommer gå hela vägen. Och det säger jag inte för att jag säger, utan jag säger det för att jag tror verkligen det. Jag är värdelös på att laga mat. Det viktigaste är väl smaken på hamburgarna, men sen gäller det nog att ha en del tur också. Jag har provsmakat mina motsattes hamburgare nere i köket, och de är helt klart supergoda de också. Så att nu får jag med att spela på turen, tror jag. Nej, men jag försöker imponera på juryn helt enkelt. Ja, det är tydligen enklare att få på varorna i rätt ordning. Med att börja med den upp och ner. Jag lovade mina kompisar att jag skulle köpa en burgare till dem om jag blev någon fem. Så ja, jag förlorar väl ganska mycket pengar på det, men vinner då, men det är det värt. Vinnaren är Jakob Gunnarsson med burgaren McFarland. Sen har man ju smakat hamburgaren själv och vet hur den smakar och har, liksom, har ju tankarna om att den är bra. Men som sagt, det är svårt att veta vad andra tycker, men jag tror att den ligger bra till. Jag försökte göra en så klassisk hamburgare som möjligt i smaken, fast sen får det unika och styrkan lite från jalapenos. Vinnaren är Simon Hamborg med burgaren Maxime. Ja! Jag lät ju folk i köket också testa min hamburgare, och nästan alla i köket tyckte den var liksom satt verkligen perfekt, min burgare. Och det ger mig ännu mer liksom bara, nu kommer jag vinna verkligen så. Men man får inte hoppas för mycket heller. Vinnaren är Robin Holmberg. Ja, jag kommer vara nervös, men jag ska försöka vara lugn och sansad och försöka liksom vara lite cool och komma in dit och göra det jag ska. Det är det ensam. Ja! Fredrik Boström med McCartney.